Dock fortsatt ett bra defensivt arbete, men här kommer ju Borgeby igenom. Holm testar ett skott och det smyger in mot krysset, och det är ett fantastiskt vackert fotbollsmål av Linnea Holm som hittar det där krysset från långt håll. Norlin får ner bollen. Ska Norlin bara sätta full fart fram mot mål här? Det gör hon. Söker Lindström som nickar. Stolpen i mål! BP kvitterar ditt supersub. Det är ett dunderinhopp av Matilda Lindström. Hon har varit på plan i en minut när hon kvitterar för BP på nick. Fantastiskt värt mål för BP som verkligen har gått för det här i den andra halvleken. Ska se vem det är som har kommit in, men nu ska se hörnan också. Den slås. Och den går i mål! Den går i mål! BP har vänt. Eldina Amerc på hörna. BP har vänt matchen. Det står 2-1 till BP